Tja! Snart är det dags för årets fetaste tattoo-mässa. Den 31 mars och den 1 april så kommer det vara Värmland Ink i Karlstad. Vi på Drottninggatan podcast kommer att köra en tävling på Instagram där ni har chans till att vinna 4 stycken enskilda biljetter till denna mässa. Så håll koll på våran Insta så kanske du eller ni blir de lyckliga vinnarna. Hallå där, let's go. Fredagsmys all over igen. Med Peter Pan som delar mic med min kära lillebror idag. Dum, dum, bum. Stämmer då? Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Hallå, hallå, hallå. Hej allesammans, runt lille runde, lille borde. Hej. Hej. Och hej till Helene. Hallå. God morgon. Guten morgon. Är det bra med er? Ja. Med allesammans. Kungen i djungeln. Idag är inte Krille med. Han ligger hemma och sover med tanke på att han jobbar ju sent på Taco Bar, så får han lite dispens. Det kan vara därför han inte svarade när jag försökte ringa för att komma in här då. Jaha, det var han du ringde. Du ringde mig också ju. Ja, och Peter också. Med dina feminina, fina händer. Jajamän. Det är gött. Jag tippade tappade fram när. Men idag har vi en specialgäst med oss. En specialare. Helene. Hej. Hej till dig. Hej. Fan vad roligt. Ja, lite tattoo-mässa på gång. Exakt. Coolers. Jag hörde Smed sa någonting om att det har aldrig varit så mycket förköp någonsin på en mässa. Mm. Stämmer det? Mm. Det är jätteroligt. De anordnar ju både Stockholm Ink, Bärs och Norrköping. De som vi har mässa med. Ja. Och de sa att det har aldrig varit så många förköp tidigare. Så det här bådar bra utan att jinxa någonting. Så bådar det jävligt bra. Karlstad, Värm, det är en jävligt bra alltså, tatueringsstad. Visst är det? Ja, absolut. Det är extremt mycket. Mm, hela Värmland är ju fullt med jävligt duktiga tatuerare. Även här, runt bordet. Ja. Få helvete. Mm. Nej, men alltså, det finns ju många studios i stan som helst. Och det verkar ju ändå som att de flesta har att göra. Absolut, det verkar så. Hur många tatuerare kommer det på mässan? Nu ska vi se. Eller som ska tatuera då, som är bokade och har bås. Ja, precis. 74 stycken. Holy. I 62 bås. Det var några som ville kunna fästa och tatuera också. Ah. Så de delar. Ja, min favorittatuerare kommer ju hit. Ja. Det blir väldigt kul att träffa honom och se hur han jobbar. Och det är Martin Sjöberg. Ah. Ja, det fattar jag att det är favoriten. Ja, det är... Ni som inte har sett hans grejer, kolla Insta nu, för det är kvalitet. Jag har bokat tid hos honom för 2 år sedan och jag fick tid i slutet på 2024. Så jag har ingen aning om vad det blir, men det blir en ryggtavla i alla fall. Tråkigt att vara sjuk då. Ja, du får hört nästa tid när det är 47 och ett halvt. Men hur har du tänkt gjort då? Har han fria händer eller har du liksom... Till en början så ville jag ha någon så här Värmlands naturtema. Men har ångrat mig och funderat på att göra någon... Jag blev inspirerad när jag var och käkade på Pinchos. När jag såg deras tavlor. Det är massa så här cirkus och det är så här tjocka kvinnor som flyger runt. Och det är bara en rygg där det är så här bananas. Ha? Jag tänker att det är lite mer symboliserar mitt liv än en jävla lugn skog liksom. Ja, ja. Det kanske kan vara i bakgrunden en massa flygande akrobater. Jag förstår inte kopplingen mellan Värmland och cirkus. Men du kanske kan upplysa mig. Ja, det är väl typ jag. Okay. Cirkus i Värmland. Men hur kom ni på det här då med att ordna en mässa? Det har du inte gjort över en helg. Nej, det var inte min idé. Jag har ju liksom blivit inkastad i det här projektet. Men jag är väldigt glad för det. Men det har ju inte varit en mässa på väldigt länge i Värmland. Och det finns ju väldigt många duktiga tatuerare och en väldigt stor tatueringskultur i just Värmland. Så det vore ju konstigt om vi inte hade vår egen mässa också. Så då kontaktade han som var initiativtagare till det här. Det är min man Mattias. Kontaktade han de som gör de största mässorna i Sverige. Och gör ett samarbete med dem. Så att det ska bli riktigt jävla bra. Och just nu ser det ut som det blir riktigt jävla bra också. Fan vad nice. Mm. När var senaste mässan då? Det måste ju vara vid... Vi pratade om det att det var 13 år sedan. Om det var förra året var 13 år sedan, det har ingen aning. Men 13-14 där då. Så det är ett bra tag sedan. Är det så länge sedan? Var inte du och jag där, Peter? Jo, jag skulle säga det. Vi var ju på någon massa som var här någonstans. Ja, när den där gröna pojken var där med klöventunga. Lizard man. Ja. Vad händer? Men jag vet inte, det måste nog varit någon sån, tror jag.
Men det fetaste är ju ändå att jag har hört att de där, vad heter de, vänta nu, Drottninggatan podcast kommer. Ja, precis. Jag har talat om den podden. Jag vet, ja, just det, vi ska dit. Är de bra? Peter bara, va, vilka då? Nej, du såg helt chockad. Vilka menar vi ska också dit, tydligen. Ja, men det blir kul, blir det. Hur känns det då? Är du nervös inför att... Och konferensier. Ja, alltså det där är ju inte min idé heller. Det var första mötet, första frågan. Vi hade tänkt att du skulle vara konferensier. Jaha. Vad gör man som en sån? Då ska man hålla i programmet. Så jag kommer stå på scen och prata med varenda person som kommer upp. Och fråga vem som har gjort tatueringen och så vidare. Hålla koll på dagiset. Att alla gör det de ska. Sådär. Oh. Fan vad kul. Du ska bli en Erik Björk med andra ord. Hålla koll på dagiset så att alla gör det de ska. Ja, och sälja korv i entrén. Ja. Den grillad. Det är slut på kokarv. Ja. Men är det någon tävling i samband med att det är mässa? Eller? För nu har jag aldrig varit på en tatueringsmässa. Så att, lite nyfiken på om. För jag har hört att så här, vissa kan vinna priser i olika kategorier och så vidare. Kommer det vara något sånt? För er också. Ja, precis. Det kommer att vara, jag tror att det är 11 tävlingar. Och det är ju uppdelat på tatueringsstilar då, då. Så då är det ett första och ett andra pris. Så det ska ju bli väldigt spännande när det är så många duktiga tatuerare som kommer. Vad som kommer visas. Och jag kommer få se varenda tatuering så här nära liksom. Typ på 10 centimeters avstånd. Så att det kommer bli väldigt inspirerande för mig. Coolt. Alltså hur många stilar finns det nu? För vi börjar ju gadda typ samtidigt. Jag var lite innan. Det fanns ju mycket mindre stilar då. Mm, det har du nog rätt i. Alltså det fanns typ 7 stycken. Nu finns det typ 70. Nej, jag kör bara minimalist with white lines. Jag kör bara minimalistic orthodox style. Det är så jävla mycket nu. Mm. Jag gillar inte att dela upp allting i stilar. Old school, ja. Neotrad, ja. Och sådär. Men sen, alltså, sen är det tatuering. Sen finns det ju typ old school-ish. Ja. Men då inte old school. Mm, precis. Så det finns grenar inom allt nu. Realistisk-ish. Finns det även neotrad-ish också? Ja. Eller? Det gör det. Nej, men det finns... Det har blivit mer, har det blivit. Speciellt en minimalist och allt vad det är. Det här fine line, ja. Ja, precis. Det är den nya tribalen liksom. Ja, ja. Hade jag sett och gjort så hade jag fått en coilmaskin kastad i ansiktet på mig om jag började med det. Fy fan. Vilka ser du fram emot då? Du har ju varit runt på mässor länge, du. Mm. Men har du någon som kommer hit som du inte har träffat innan som du ser fram emot då? Det är faktiskt inte så många som jag inte har träffat innan. Med tanke på att jag åker på mycket mässor så träffar jag ju många tatuerare. Så. Mestadels. Jag vill nog faktiskt inte lyfta fram någon. Sådär. Jag vill nog mest lyfta alla. Ja. För just till den här mässan är ju alla tatuerare ju handplockade. Just för att de är duktiga. Cool. Så att det är, jag kan inte säga att någon är bättre eller sämre än någon annan. Men det är ju lite kul att vi har tatuerare från Danmark till exempel. Och från Norge. Så att de kommer ju vara lite extra snäll emot dem när de kommer så långt för att komma på våra mässa. Ja, det är klart. Danske lille drängen. Vilka danskar har vi då? Vi har Boje, en kille som heter, och så Michel V. De är riktigt, riktigt duktiga båda två. Så har man inte spanat in dem så får man spana in dem. Ja, det måste jag fan göra. Mm. Jag är väldigt dålig nu för tiden med att hålla koll på tatuerare. Det är så jävla många duktiga. Ja, jag vet. Ja, men det är sjukt. Jag vet, förr i tiden när det var typ så här, man kollade Bob Tyrell och dem som var the shit. Och så kollar man deras grejer nu. Det är fortfarande bra. Men det är ju ingenting mot att typ en 12-årig pöjk i Moskva bara dyker upp från ingenstans. Bara kolla här vad han gör. Det är helt sinnessjukt vad folk har blivit duktiga. Men det är ju tack vare dem som folk kan bli duktiga fort. Ja. För de har ju liksom banat väg och testat alla olika tekniker för att kunna göra de här tatueringarna. Så det är ju tack vare dem egentligen som många blir så jävla duktiga nu för tiden. Ja, det är roligt. Det blir Fannys första mässa också. Mm. Det blir roligt. Det blir spännande. Kul som fan. Ska ni med på mässan då? Kungen i djungeln. Jag tänkte det. Jag visste inte att det var förköp. Nej, men du går ju köpa i dörren också, eller? Ja, det gör det. Men, ja. Men det kommer inte bli fullt. Det vet vi inte. Det är en chansning du får ta. Men köper man förköpsbiljetter så kan man ju vinna konstverk som tatuerarna har gjort. Bland annat Smeds har fått göra en. Ja, han målade det fatet. Ja, så köper man i dörr då går man ju miste om det då. Eller det kanske jag inte fick säga. Vadå för något? Att det var ett fat om man. Jo, det ligger på Instagram. Ja, då så. Spoiler i fat, eller? Ja. Vinner du ett fat då, Peter? Jag har inte köpt förköp, så nej. Det har jag inte. Kanske ska du passa på den löning idag.
Är det? Mm-hmm. Ja, det kanske är. Får du inte lön varje fredag? Nej. Ordning och reda. Jag får hänga på fredag, så är det ju. Men, men det kanske är lön idag. Det kanske är. Men när började ni att planera mässan? Hur länge sedan är det? Ett år sedan ungefär. Tanken var ju att mässan skulle vara när helgen. Men då var det något politiskt parti som skulle ha en stor kongress. Så det fanns inte ett enda hotellrum i hela stan. Så vi var sent ute när vi började för ett år sedan. Så, att det, nej, så då fick det bli nästa helg. Så det är någon politisk dret här i stan nu då? Mm. Det hade du koll på. Ja, ingen aning. Vilket är det vi då? Jag har noll koll på politik. Alltså noll som är noll verkligen. Han Paludan ser utställning på. Ja, han kommer till mässan. Jaha, nog. Nej, det gör han inte. Men jag tänkte, jag vet, när man var på tatueringsmässor, eller när man var, de jag har varit på, det har alltid varit någon sån här cool show också. Att folk hänger och, eller i krokar eller att de gör någonting på scen, så kommer det också vara någon sån här fakir eller något främt. Vi har aktivt vi har aktivt valt bort just den delen. Okay. Så att hela mässan är fokuserad på tatueringar. Men det är ju mest för mig personligen. Jag tycker inte hänga krokar i taket har så mycket med mitt yrke att göra som tatuerare. Sen är det jävligt främt att kolla på folk som hänger sig i taket. Men vi tänkte en liten annan input den här gången på den här mässan. Ja, och för det är väl med piercing antar jag. Så inga stripper och inga krokar? Nej, absolut inte. Och inga stripper. Fakirer. Cool. Låter det skitbra det? Mm. Konst och podd och något uppträdande. Precis, musik blir det ju, livemusik. Men det är väldigt mycket rock. Sen har vi ju Fredrik Lundman. Han låter ju som en svensk Johnny Cash ungefär. Så han kommer få spela mycket. Han är jävligt frän. Sen har vi Karlstad Manlig Knöster. Vad heter han? Knöster. Härliga gubbar. De har precis släppt en ny skiva. De ska få spela järnet också. Och så har vi Electric Hydra från Göteborgsområdet. Ja, coolt. Men det är ju den typen av musik som ska vara på sånt ställe tycker jag. Personligen så lyssnar jag på hiphop, men det funkar ju inte i... När det är för mycket folk runt omkring, det blir ju bara jider. Ja, men det är så hon då. Ja, ah, nej! Ska vi sitta där och... Så nu ska vi spela grinmusik här nu, får ni gråta en sväng. Ni gråta först, gadda sen. Det är som att du kan sätta er i salong A och lyssna på Melissa Horn. Nej, men det ska bli spännande. Se vad det kan bli av den här mässan. Och det är sjukt som du säger att det har varit så jävla mycket förköp. Mm. Men det är ju sjukt att det har gått 13 år, tänker jag. Varenda kotte i Värmland är tatuerad. Precis. Alltså det märks ju när man är utanför rikets gräns och kommer ut i riktiga Sverige. Då är man ju själv och var tatuerad, typ. Jag var ju på spa nu i helgen. Och jag var ju typ, jag och två till som var gaddade. Folk sitter ju så här, tittar på en så här. Som så här ögon, bara så här. Oj, det går en sån. Ja, Peter ser ut som en sån här toalett i Berlin när han är utomlands. Toalett i Berlin? Ja, han är ju men är det inte bra att du är så orimligt grov också? Ja, det är bara att titta på armarna. Mm. Så det är jag som inte ser vart du tittar. Bara upp med blicken, tack. Men när var ni på massa sist? Den och Peter? Sist var jag då aldrig. Du har aldrig varit på massa? Nej, det var 13 år sedan jag var här sist. Och då var du 12. Då var jag 12, typ. Så att, jag var nog inte välkommen då. Men jag minns ju att du var iväg och såg den här Lizard Man och vad det nu var. Men vad gammal var du när du fick din första gadd då? Minns du det? 13. Det var lite tidigt. Riktigt. Mm. Vem gjorde den undrar jag? Det var någon. Eslöv heter han. Som tatuerar. Bra. Ja. 13 är tidigt då. Det är inte riktigt okej, va? Eller? Alltså man tänker ju, om man ser en 13-åring nu så tänker den ju, den där borde ju kanske inte gå gadda sig. Men det kanske inte var en hel rygg heller. Det var nog inte på en tatueringsstudio heller. Nej, det måste naturligtvis inte. Det var någon jävla dampunge som hade en sleten maskin liggande. Det kan ju vara att den är ungefär. Det är på ditt ben här. Som ett lillfinger ungefär. Ja. Stora är gadden. På foten som man kan gömma på den. På ballen. jag satte ribban så att säga. Värmland Ink. Vem är det som har gjort designen till mässan? Det är jag. Får jag se? Är det du som har gjort den? Yes. Cool som fan. Så ser den ut. Värmland Inka från den där. Mm. Måste bara kika lite grann i den. Nöjesfabriken, för er som inte visste vart det var. Det visste jag inte. Visste du inte det? Inte jag heller. Jag tänkte att det kanske var någon innebandy hall, men nu vet jag. Alltså, här har vi ju jurymedlem, Heidi High. Alltså,
hon heter ju antingen Heidi Hi eller Heidi Hey. Heidi Hi. Alltså folk vänder alltid på det där. Heidi Hi, Heidi Hey, Hey, Hey. Hon är ju ett väldigt stort namn i branschen. Vilka kommer sitta i juryn mer än Heidi Hi eller Heidi Hey? Ja. Nu fan, nu blir jag alldeles så här. Vad heter hon? Ja, vad heter hon? Någonting med Heidi och Hi och Hi. Heidi Hi heter hon. Ja, sen har vi Rebecca Rydberg. Kings Road Tattoo. Kristinehamn. Ja. Många värmlänningar som vet vem hon är. Hon började ju här i Karlstad. På Haga. Jaså? Och tatuera. På Haga? Ja, Skin Deep. Jaså? Mm. Så det... Under tiden, vilka jobbade där då? Det har jag ingen aning om. Men de började ju för 22 år sedan. Så där kanske du har bättre koll på vilka som jobbade där då. Nu måste jag tänka. Jag tror fan inte Kit var kvar där då. Alltså. Mm. Var väl du typ 9 år då? Jag vet inte vad det är varje dag. Nej, men jag har inte hört det där. Mm. Man har ändå ganska bra koll på gaddarna i stan och hur, ja, hur det har sett ut tidigare. Att hon har varit på Skin Deep. Ja, precis. Sen öppnade de ju en filial i Kristinehamn. Som de sen gjorde till Kings Road då. Så det, och hon har ju varit väldigt engagerad i SRT väldigt, väldigt länge. Alltså Sveriges registrerade tatuerare, våran branschförening. Och hon har ju bland annat gjort då så att vi tatuerare kan få gesälla mesta brev. Det betyder att vi har ju faktiskt ett riktigt yrke idag. Ett riktigt hantverksyrke. Så att, och även när det kommer nya lagstiftningar och sådär så är de ju med och räddar upp så att det blir bra. Det är bra. Mm. Nu fick jag en bild här på Knöster. Det var inte alls vad jag trodde att det var. Jag såg typ ett dansband framför mig med så här sommarklädda gubbe med halmstrå i munnen. Det här är ju stenhårt. Ja, nej, det var samma här. Det här dansar aggressivt. Ja, ja. Men det är typ inte Knösters, för då har det varit. Ja, just det, med Zäta. Ja, nej, det är inte. Det där är hårda gubbar. Så är det. Electric Hydra. Alltid Zäta som avgör i de här. Men det här är ju kul också att man kan gå dit med sina barn och köpa en gnuggis tatuering. Ja, tittar från särskilt. Ja, precis. Vi kommer dela ut lite gnuggisar. Sen kommer ju även Värmlandstrafik och delar ut gnuggisar. Bland annat den här varningssvängande bakparti. Så att, den behöver du ha, tycker jag. Ja, exakt. Jag med mitt stora arsel. Sätta några varningstrianglar. Varningstrianglar. Och herre jävlar, här ser vi ju alla tatuerare. Det är mycket folk. Det är ju i stora mässhallen, men det kommer att bli lite trångt har vi liksom börjat insett. Vi har ju varit och mätt några gånger, men det blir mycket tatuerare och utställare också. Cool. Vi har ju en riktigt bra jävla plats där då. Så är det ju. Ja, jag tänkte att Smeds har ju inte tatuerat på mässa tidigare, så att han blir lite sådär gömd. Men det är mitt emot baren, så Anka, du fortfarande kan hålla koll på han, tänkte jag. Ja, för bra. Du ska ju inte tatuera, utan du ska ju bara dricka öre, du. Så att, ja, jag inte ens det var... tror jag. Jag ska inte säga för mycket. Det brukar bli. Jag ska inte ta en. Säg inte det. Nej. Nej, men det är fan vad bra. Sitter han där och är görnervös. Ja, kan jag kasta sugrör på? Ja, gurka. Berätta en ganska rolig grej på en mässa en gång. Det var en snubbe som hade bett en tatuerare, kan du gadda min kuk sen? När det är liksom tävling på scen, så allt folk har fokus på scenen. Han bara, ja, det kan man göra. Det blir en paus. Alla på mässan liksom går dit. Och så ska de sätta sig och tatuera kuken på honom, för han är nervös för det här. Men då ser ju den här konferensieren det. Och säger han, hej, kolla där borta, de tatuerar kuken i bås nummer. Och så det blir tvärtom att alla gick och kollade på han när han fick sin falk gaddad. Det är rätt roligt. Så vill ni gadda penis så bara gör det. Vänta inte till pausen. Jag vet att du är lite sugen, Peter. Alltså jag hade ju, nej, jag är inte sugen på att tatuera peck på mässa då. Det är inte. Då gömmer ju du och jag oss i ett litet bås här någonstans i så fall. Och lyssnar på Melissa Horn samtidigt. Ja, och gadda varandra. Så där, vill ni höra resten av avsnittet så gå in på patreon.com/drottninggatan och bli ett REIT för endast 49 kronor i månaden. Hej då!